Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi planera tillsammans för sista gången den här december. Då gör jag som jag alltid gör, att jag börjar med att markera ut när jag ska lägga upp en video. Och eftersom det är julafton här så tänker jag att vi kör lite rött. Och det blir ju faktiskt bara en video fram till den 24. Och så skriver jag vlogmas som vanligt. Så här på måndagen så behöver jag redigera. Och jag ska redigera min hårrutin. Och den ska laddas upp. Och jag ska göra en visningsbild. Sen har jag några små grejer som jag behöver göra. Och det är bland annat att jag ska rensa i en hort som jag har. Just nu så står den inne på sovrummet. Och där den står, där ska vi ha en byrå sen som jag ska fixa med i januari. Så jag vill gärna att allting som inte ska vara i sovrummet ska vara borta tills dess. Och att jag, för det mesta som ligger i den hortsen, det är saker som ska vara inne på toaletten. Så jag ska rensa ut det och se om jag ska behålla allt eller så. Och sen sätta in det i badrumsskåpet istället. Som vanligt så blir det en promenad. Ska försöka få in 15 minuters träning. Sen här till vloggen på den 24, där hade jag tänkt att jag ska vlogga den 21, 22, 23, klippa ihop och så får det bli en liten längre video här på julafton. Så får ni ändå vara med på lite så här juligheter som vi ska göra. Så jag ska ta och redigera den här dagen. Jag får redigera alla dagar för att jag får redigera det jag har spelat in varje dag, så att jag slipper sitta med allting här den 23. Just för att det är så här nära jul, vi har ganska mycket att göra här hemma, mat som ska lagas och lite sånt här, så vet jag inte. Vi har inte helt bestämt hur vi ska lägga upp allting. Så den här dagen står faktiskt ganska öppen på vad vi ska göra. Det kanske blir så här att jag inte är färdig med julklapparna än. Det kan jag vara helt ärlig med. Så den här 21 kanske det får bli så att jag får fixa lite med julklappar, slå in julklappar, försöka fixa det sista och sånt här. Men denna dagen blir det också, oj vad snett det blev, hej och hej. Men det blir redigering här. Och då är det ju det som jag har filmat den här dagen. Och den här dagen vet jag i alla fall att vi ska handla maten som vi ska laga dagen efter. Och det här ska vi faktiskt göra sent på kvällen. För att ni vet nu när det liksom är så här precis innan julafton, alla får panik. Ingen har handlat det de ska och det är kaos i affärerna. Men jag tänker att om man handlar typ så här vid klockan 9 på kvällen, innan de ska stänga vid 10, så är det i alla fall inte en massa pensionärer där som är där resten av dagen. Så jag tänker att då kanske man minimerar mängden människor. Sen så har vi ju då här den 23, dagen innan julafton. Och här ska jag laga mat. För att vi ska bjuda på mat den 25, men vi är ju inte hemma den 24. Är borta hela dagen, hela kvällen liksom. Så här är det inte någon tid och jag tror inte vi kommer ha så mycket tid här på lördagen. Så jag tänker att jag ska laga det mesta av maten den här dagen. Och det jag ska laga denna dagen, det är skink och ostpaj. Istället för att använda vanlig skinka så ska jag använda vegoskinka. Det blir jättegott. Man känner ingen skillnad. Och jag ska även göra äppelpajen för att den kan ju stå. De här pizzorna som jag också tänkte att jag skulle göra, de kan inte direkt stå i kylskåpet och värmas på. Det tror jag inte de är så goda, så det får göras där på lördagen. Jag tänkte att jag skulle tvätta och styla håret den här dagen, men jag tror faktiskt att jag gör det istället på morgonen här den 24. Och den här dagen så är det ju faktiskt uppesittarkväll. Det är aldrig någonting som jag har typ så här firat, eller vad man säger, kan man säga att man firar det, jag vet inte.
Jag har aldrig spelat bingolott eller något sånt här, men jag och Sebbe tänkte att vi ska göra det detta året. Jag vet inte om vi ska köpa någon lott, det kanske vi inte gör, men vi ska köpa något gott att äta, lite så här ost och kex och frukt och lite så här mys och titta på TV och bara chilla. Jag har ju faktiskt lite att redigera här också, för jag ska filma denna dagen också. Så då blir det ju den 23 december jag ska redigera då, och så är ju tanken att allting ska vara färdigredigerat tills dess, de här 3 dagarna, så att jag kan ladda upp den här. Så att ni kan se den på julafton eller en annan dag när ni har tid. Det behövs också en visningsbild. Och här är det ju julafton och vi ska fira jul hos mina föräldrar. Så vi ska till Trelleborg. Så jag bara skriver det så här. Lite festligt med ett moln runt om. Och det är liksom det som görs den dagen. Vi ska inte göra någonting annat, utan vi ska dit typ vid 1-tiden. Och sen så åker vi hem på kvällen. Och sen här på lördagen så ska vi spela julklappsspelet här hemma hos oss. Och vi ska egentligen spela julklappsspelet den här dagen också. Men inte hemma hos oss. Så det blir julklappsspel med en del av Sebbes familj. Och sen här på söndagen så ska vi till Elmhult. Och så ska vi spela julklappsspelet hos Sebbes pappa. Jag brukar ju alltid ha med veckans mat. Men jag har inte så här riktigt bestämt helt vad vi ska ha. För att alltså det blir ju en lite så här stökig vecka. För här äter vi ju till exempel inte mat hemma. Här ska vi ju göra lite finare mat för att folk ska komma hit. Och här äter vi inte hemma. Så vi får se lite. Jag tror att vi kommer ha rester över så att vi kan äta det de här dagarna. Så att jag vet inte riktigt hur vi ska göra med maten än. Men maten som vi ska ha den 25, då har jag ju bestämt att det ska vara ost och skinkpaj. Eller skink och ostpaj. Är det samma sak? Ingen vet. Minipizzor. Jag tänker att det ska vara typ så här lite som en liten buffé, men ändå inte. Och sen så tänkte jag så här att vi inte har någon julmat, för att jag tänker att alla har ätit julmat där typ. Och alltså det är lite tråkigt att äta samma mat i flera dagar. Och så ska vi ha en sallad. Och sen då äpplepaj med vaniljsås. Ska vi se om vi kanske kan sätta lite klistermärke. Så att det kanske ser lite roligare ut. Här är så här laga mat. Det ska jag göra. Vi kan sätta mer än en, för hela den här dagen blir ju typ matlagning. Handla mat. Nej, där vi har. Så, har jag någonting kul? Just det. Jag hade ju plockat fram 3 sådana här typ lite julklistermärken. Så jag tänkte att jag ska sätta de här nu, de här 3 dagarna när vi ska fira jul. Så jag har såna här julgranskulor. Och sen så har jag en liten julgran. Så blir det lite mer juligt här. Men ja, det får faktiskt vara hela denna veckan. Det kommer tillkomma lite saker här, för att alltså jag tror nog alla relaterar till det, men här så här innan jul, det blir alltid typ jättestressigt och skit. För att man ska göra massa saker, man ska typ iväg eller så ska man ha typ folk över, och det blir alltid mycket att göra. Det var allt för den här planeringsvideon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon igen. Hejdå!